Hej denna fredag! Hoppas du mår bra och ser fram emot helgen med tillförsikt! Ja, jag har varit på gymmet här innan och eh, ja, det är kanske inte alla som vet, men eh, ja, en gång i tiden hade jag ett ego som skymde solen. Älskade att stå med posingbyxor. Och här är bara en rolig bild från eh, Europamästerskapen slutet på 80-talet, där jag eh, Väldigt ung lyckades kvala till final i tungvikten på EM. Men det är så här ganska intressant att liksom bara i sin egen utveckling se hur mycket utsidan betyder när man är ung och hur viktig insidan blir och sen kanske hitta balans. Och det är ju det vi alla kanske stretat med eller stretar med. Men jag har jobbat med min insida nu sedan 90-talet när jag insåg att ja, den var ganska tom. Och det är ju lite det vi ser här, just den här ytliga debatten vi har om färger, hudfärger, mångfaldstänket, att man bara bedömer människor på ytan. Och Det är därför jag känner, efter alla års av eget arbete, att det blir ju otroligt ointressant. Det är karaktären hos en människa vi ska bedöma. Vi kan inte lyssna på de här som bara bedömer människor på vilken kulör de har. Det är helt ointressant. Det finns goda människor inom alla läger och det handlar mer om att bedöma vad som finns på insidan än på utsidan. Och vi behöver ju alla kämpa, så jag tänkte bara lobba, jag blev ombedd att göra det. Det kommer att vara manifestationer här i november och den första är den 19 november. Samling 14.30 på Medborgarplatsen. Och det är viktigt att människor samlas för att visa sitt missnöje. Och det här heter ju då Vi har inte råd med vintern och det är en internationell slogan. Och de försöker få dit så mycket människor som möjligt, för vi behöver synas på gator och torg för att påverka. Sen kommer det vara att stoppa maktmissbruket, faktiskt två omgångar. Den ena är den 25 november på Sergels torg, där den kommer vara statisk mellan 16 och 19. Och sen den 26 november på Medborgarplatsen samling klockan 15, och det blir en marsch genom hela stan. Så titta in där och det är så det, människor söker sammanhang och säger, borde hända något. Ja, men vi behöver alla göra någonting. Och att samlas i stora mängder, vi gör ju också ett avtryck. Jag lovar er det. Så passa på att göra det. Idag ska vi titta lite på korrupta ledare som hyllar varandra. Och vi kan ju börja med Reinfeldt här som kör en redig attack på Trump. Och Ja, anser att han är ju den farligaste mannen i världen. Reinfeldt som själv har eh, kört sina öppna era hjärtan och cashat in ordentligt. Jag har sagt det tidigare, jag var inne och tittade på alla bolag på Fredrik Reinfeldt AB. Hur många miljoner det rullat in varje år på hans konton. Och vad han gör för att få de pengarna det är ju liksom ja, vad som helst. Men oavsett om vi tar Trump han har inte startat några krig, till skillnad från alla andra. och Det här påtalas ju väldigt mycket, framförallt också av vänsterdebattörer. Som, som har påtalat att Trump har inte startat några krig. Han har ju till och med fått förslag, både i Norge och från SD, att han skulle nomineras till Nobels fredspris. Vilket det naturligtvis inte blev någonting av. Men eh, om, vi, om vi tar någon av de här kulturdebattörerna i alla fall. America Vera Zavala. Som uttryckte sig en, en av de senaste tidens mest pinsamma TV-ögonblick kan vara när förre statsminister Fredrik Reinfeldt på bästa sändningstid Aktuellt fick en reklam för sin bok genom att debattera med kristdemokraten Johan Ingerö. Ämnet var om demokratin i USA, om den hotas på grund av Trump. Två män som tycker snarlikt i politiska frågor fick prata på som om USA aldrig hotat och förstört demokratier och demokratiska processer i många länder. Fakta om USAs terror genom tiderna lyste med sin frånvaro. Ja, faktiskt, så var det. Och det är ju det här som, som är just det här hyckleriet, att man poserar med Biden som, även den mest blinde kan se, att han mår ju inte så bra. Jag menar, han virrar omkring och det finns otal med klipp när han pratar med döda människor. Jag vet inte allt han gör. Och jag tror inte han styr USA utan han är en bekväm frontfigur att köra lite Casper Docka-teater med. Sen får ju folk tro eller tycka vad de vill. Men det handlar om att försöka se på det här. Och sen har vi hans gelike Karl Bildt. Som jag sågade redan med på 20, eller 2008. Och det handlade då om Lundin Oil. Och nu bestämde sig svensk domstol att de ska pröva och, och, och åtala eh, Lundin Olls vd för folkrättsbrott. Det var ju massmord för att ta över och kunna borra och söka olja och så vidare. Så att, och Carl Bildt, han har ju spelat ovetande varit i massor med förhör. Men Han satt ju i styrelsen och, och spelade dum, vad jag förstått och hört. Så att jag menar, det finns ju mycket som liksom händer där. Men de här människorna klarar sig ju alltid. Det är ju det som är så intressant. Och sen fortsätter ju Damberg också sitt snedvridna korståg mot SD. Och nu anklagas också för att det finns någon sån här hatare där och hetsare där. Jag vet inte vad som finns där. Men det är liksom så här genomgående. Man bara kör på och låter de här människorna. Och journalistiken är ju att man ifrågasätter inte. Men vad har ni själv gjort då? Jag menar, titta på vad sossarna har gjort. Det har ju varit alltså galopperande med både våld och annat som bara har ökat och ökat och ökat. Och jag menar, polisen har förlorat kontrollen och under sossaregimen så demonterade man polisen totalt, vilket jag har tjatat om att jag har uträtt. Men jag är så förbannat trött på media som bjuder in de här Reinfeldtarna och Damberg att sitta och klaga och orera utan att säga vad har ni själva ställt till med? Då? Allt det här vi ser i nya skjutrekord och allting, det är sossarnas verk och även förbegånget av Reinfeldt med sina öppna hjärtan och all annan eh, retorik. Eh, men tittar vi på det som jag tycker är otroligt viktigt, som nästan får segla förbi så där. Det är den här grundlagsändringen man ska ta nu 16 november, det vill säga man anser då att man ska kunna stänga portaler och annat bara för att bekämpa spioneri och, och ja, terrorism. Men det jag tycker faktiskt är bra, det är att Svenska Dagbladets Stina Oskarsson, hon har eh, fördjupat sig i den här frågan. Och vad hon har upptäckt är att nästan inget av det dussinet riksdagsledamöter från olika partier talar med har en aning om innebörden av detta förslag. Trots att de redan röstat om det en gång, för det gjorde de. Så sent så som i april. Två omröstningar krävs dock eftersom det gäller en ändring i grundlagen. Men som en av dem sa, vi trycker på knappen över hundra gånger i veckan. Man har inte en chans att sätta sig in i allt. Och har ledningen sagt att man ska rösta ja, ja då gör man det. När jag berättar för dem att innebörden av detta förslag är att det med största sannolikhet hade varit omöjligt för Anders Kompass att göra sina avslöjanden. Eller att publicera uppgifter om eventuella övergrepp i samband med USAs invasion av Irak. Och det var ju inte framför. Då vill de knappt tro det. Men som lagen är utformad blir den typen av granskningar potentiellt brottsliga. Det blir möjligt att åtala både journalisten, källan och ansvarig utgivare. Och konsekvenserna lär vi heller aldrig fullt ut för reda på, eftersom tröskeln till att både läcka och publicera blir högre. Och risken för självcensur är stor och det som inte skrivs det skrivs inte. Och Det är faktiskt flera som nu har liksom gått ut och protesterat mot det här. Att man bara kan riva upp det här. För det finns inga klara bevis på vad man menar. Är det stasi eller är det att man försöker göra någonting bättre? Och De som har tittat på det här, de är oroliga. Att det här kommer att liksom strypa yttrandefriheten framförallt. Och faktiskt är det bara vänstern och liberalerna i princip som är emot det här. Att, att det ska gå igenom. Och på tal om sossarna när vi ändå håller på. För det var ju de som röstade igenom den här första gången. Och satt vid styret då. Och nu ska resten av gänget gå på. Både Moderaterna och Sverigedemokraterna kommer rösta ja. Och sen så upptäcker man då, som Stina Oskarsson har gjort, att de som sitter och trycker på knapparna har inte en aning om vad de röstar på. Och det är väl ganska förskräckligt. Totalt vansinnigt. Så... Eh kan man gå in på det här med sossar. Liksom? Åter, alltså, jävle där är det så mycket skjutningar nu. Ja, men Då kommer en sosse där, det är ja, men Vi bygger fler fritidsgårdar. Vi kör den här 80-talet yrrol Ni har ingen lokal! Alltså, ja, jag ska inte säga för starka ord, Du blir jag nedstängd. Men det är bara att googla på hur det har gått tidigare. Jag menar, de har bränt ner dem, eller de har skjutit sönder dem, eller de har gjort vad som helst med fritidsgårdar. Jag menar, tror de jämkriminella bara, ja, ah, men nu lägger vi undan vapnen och så går vi och spelar biljard på fritidsgården. Alltså, det är fullkomligt boll också. det som håller på. Och sen Damberg som springer runt och jodlar att det är SD som är det farligaste och har deras svans. Ja, men en god nyhet i alla fall, att vi har ju de här vänsterextrema som Henrik Johansson, kallad Henko, i Inte Rasist-män, som har på jagat. Nu har han ju själv blivit fälld och dömd för förtal. För Han kallade en man en mördare, någon som hade begått ett dråp tydligen 94 som han nu blev dömd att betala pengar till. Så det är ju lite god nyhet. Men sen har vi det här frigörelsen i Iran samtidigt som man sitter och försvarar det här i Sverige. Ungefär som att det är skillnad bara om man är på olika positioner. Att man inte kopplar ihop då att varför frigör man sig i Iran? Det är exakt samma krafter, exakt samma trossatser som styr där, som styr över hela världen i den här trossatsen. Men här i Sverige sitter ju då och har suttit väldigt länge, vilket jag tror börjar luckras upp. Att kalla det för frihet för kvinnan att välja själv. Ja, men har man läst på lite grann om vad det innebär och varför kvinnor men inte män behöver gömma sig i tyger, så, så fattar man ju poängen. Men det är ju liksom, Sverige är verkligen ett dårhus på många sätt och vis. Och då står ju Mikael Juxel och rasar efter till exempel Mathem som hade en sån här kvinna med bekläd, beklädnad på sig. Och sen så fick Mathem massa kritik och bojkotter och sådär. Eh, ja, och när de då gjorde det så kommer ju Mikael Juxel då, en partiledare här som vill liksom att lagar ska råda hela Sverige förmodligen. Och rasar och kräver att alla, ja, i hans kultur ska bojkotta Mathem. Snacka om att Sverige är polariserat. Och är det vårt fel, vi som kritiserar det här? För det är vi som blir anklagade för att vi skapar vi och dem, Det är vi som polariserar. Men det är bara att titta på det här med lite egna ögon istället för att lyssna på allt blask som rullar runt där, alla lögner och all korruption som roterar överhuvudtaget. Så avslutningsvis påminner, håll ögonen på den 16 november och det jag inträdde med. Det är bra att joina eh, de här manifestationerna. Att vi samlas. Och jag kommer göra allt för att vara med där och titta och filma och ha mig. Eh, och jag hoppas att vi ses där då. Eh, och naturligtvis, tack ni alla som delar och bidrar och, och prenumererar. Eh, Alltså, vi måste fortsätta att kämpa och sprida sunt förnuft. Nu önskar jag dig en underbar helg. Ta hand om varandra och verkligen, eh, låt dig själv bestämma. Tänk själv, känn själv. Och framförallt, umgås med människor där du får energi, som inte tar energi. För det är ditt val, hur du lever ditt liv. Men se till att det är det bästa. Ha det gott, tack för att du har tittat. Hej då.